kungen, 78, och drottning Silvia, 80, deltog under lördagen i en ceremoni på Djurgården i Stockholm för att hedra 30-årsdagen av MS Estonias förlisning. Klädda i svart visade kungaparet sin sorg för de 852 personer som omkom i katastrofen. Kungaparet satt på första raden tillsammans med statsminister Ulf Kristersson, Estlands ambassadör Thomas Luk och talman Andreas Norlén. Intill kungen satt Henrik S. Järrel, ordförande i Estonia-gruppen. Drottning Silvia hade Lennart Berglund, ordförande för stiftelsen Estonia-offren och anhöriga, SI, vid sin sida. Kungen höll ett känslosamt tal där han betonade vikten av att minnas offren och dra lärdom av katastrofen. Deras namn och öde vill vi aldrig glömma. Ja, så står det ingraverat i Estonia-monumentet här på Djurgården. Namn på människor som för alltid finns i våra hjärtan, och ett öde som lever kvar i våra minnen. Han påminde om den enorma förlusten 852 omkomna, varav 501 svenskar, av det nationella trauma som olyckan orsakade. Kungen underströk betydelsen av att samlas, finna tröst i varandra och bevara minnena. Det är i stunder som denna vi påminns om hur viktigt det är att samlas, finna tröst i varandra och bevara minnena. Vid monumentet kan vi mötas och föra vidare berättelserna om de vi saknar. Ceremonin präglades av en stor sorg och respekt för alla de som miste sina liv när MS Estonia sjönk. Lennart Nord, en av arrangörerna och anhörig, betonade vikten av att uppmärksamma dagen och minnas de som omkom. Det är viktigt tycker jag att man uppmärksammas den här dagen. Jag tycker inte att de ska glömmas bort, alla de som fick sätta livet till i den här katastrofen, säger han till Sveriges Radio. Minnesceremoni markerade en av de största katastroferna i svensk historia och visade att sorgen och minnena lever kvar även 30 år efter förlisningen.